Det sista avsnitt för eh, kapitel 1 i grundkurs för matte direkt 8. Välkommen! Den heter Tal i potensform. Eh, jo, när vi har en, ett tal med lite nummer ovanpå, lite ovanpå där uppe. Den heter, vi har en bas, och vi har en exponent och hela den här, den här är potens tal eller tal i potens potensform. E Fallgrupper bara. Många elever använder så här när de säger så här 8 upphöjt till 2 säger de 16. Därför de har tänkt att 8 gånger 2, det är inte det. den säger att 8 upphöjt till 2 betyder 8 gånger 8. det ska multiplicera basen två gånger, inte gånger 2. Alltså två gånger med sig själv. Om det är upphöjt till tre betyder att du ska multiplicera basen tre gånger, tre gånger med sig själv. Inte fem gånger tre. Det måste vara fem gånger fem gånger fem. Och då läser man så här. Den här är basen som jag sa. Det här är exponenten. Och då läser man det här. Åtta upphöjt till två. Fem upphöjt till tre. Det är jättespeciellt med med 8, med 2, upphöjt till 2, upphöjt till 3. Om jag till exempel jag har 8 upphöjt till 2 så kan jag läsa den här 8 upphöjt till 2 som vanligt. Eller jag, jag kan läsa så här 8 i kvadrat. Eller jag kan läsa på det här sättet också kvadraten på 8. Det är speciellt med den. Okej? Okay? Om jag har 3 istället, 8 upphöjt till 3. Så exakt samma här, 8 upphöjt till 3. Men jag kan säga 8 i kubik. Kan jag säga det? Eh. Oh. Jag vet inte om jag kan säga kubik på åtta, men jag kanske det. Men jag törs inte säga det. <laughs> jag vill inte. Jag frågar era lärare i alla fall om man får göra det. Men kubik handlar hela tiden om upphöjt till tre. Kvadrat hela tiden handlar om upphöjt till två. Och sen resten, när det är upp, åtta upphöjt till fyra, då kan det inte göra mer. Du måste säga så. Åtta upphöjt till fyra. Eller basen är åtta. Exponenten är 4 kan du säga. så.